Modellstudiet har ju alltid haft en central roll i all konst, från antiken och framåt. Och så har det även varit för mig. När jag började på Konstfack var jag med i elevkåren, och då startade vi extra kroki på kvällarna, för vi tyckte inte att det fanns tillräckligt med modellstudier på dagarna. Det var så många andra ämnen. Och sen har jag fortsatt sedan mina ungdom, hela mitt yrkesliv, så har jag ju tecknat, målat, ibland skulpterat modell. Och i undervisningen, jag jobbade ju 11 år på Folkuniversitetets konstskola i Uppsala. Och det var ju modellstudiet som gällde. Det här att kunna se, kunna ändra. Jag brukade, på Konstfack så köpte vi stora ark i butiken som fanns på skolan. Och då tecknar man med ritkod, och då är det ju så enkelt, för då har man ju en trasa man bara suddar bort om någonting är fel. Så man kan korrigera sig under arbetets gång hela tiden. Och sen vad det är jag målar är inte så viktigt, utan det är hur. Att på en plan yta skapa en form som närmast blir en relief. Det är inte mitt citat, utan det är Leonardo da Vinci. Jag är modernist, formalist. Så att det betyder ju att det är färgen och formen som är det primära i de bilder jag gör. Och samtidigt så är det ju en sorts lek, en sorts vuxenlek. Det är Winnicott kallar för lekrummet. Det är ju det jag har hållit på med hela livet. Och sen att en del platser har fått en större betydelse för mig. Som till exempel Skeppsholmen med Chapman. Jag träffade ju Sonja under de här åren på Konsthögskolan. Och nu när jag inte har henne längre, så har de här platserna har ju blivit så viktiga för mig. Och jag försöker ju hitta en sorts gråskala som samtidigt är målerisk. Det är svårt att säga. Jag har svårt att uttrycka i ord vad det är som är måleriskt, utan det är ju en känsla som får avgöra. Då när jag var 18 år och började på Konstfack, då lämnade jag ju föräldrahemmet som hade varit ganska olyckligt. Och då när jag satt på spårvagnen över Västerbron på väg upp mot Vallhallavägen, så den här byn, Riddarholmen och Riddarholmsfjärden, har liksom etsat sig fast i minnet hos mig. På senare tid har jag börjat på att släppa loss Chapman. Och jag upptäckte att det finns något speciellt i de här gamla skeppen som talar till mig. Och det kanske beror på att jag har mina rötter på Åland. Det fanns en gård redan på 1600-talet där släkten Danell levde. Och min pappa, han var ju, utan att han visste om den bakgrunden, så var han väldigt... Han var mycket en skärgårdsbo. Han köpte sig en stuga ute i skärgården till exempel. Men det här med skeppet som har vinden och havet runt omkring, det är det här atmosfäriska som tilltalar mig. Det är bara en enkel trappuppgång, men det är ju ljuset det handlar om. Jag har återkommit till det här motivet flera gånger de senaste åren. Och det jag har i minnet är kanske farmors eller mormors trappuppgång på Dalslandsgatan på Söder. Eller konstskolan Ida Lovéns trapphus på David Bagares gata. Det var ju de här åren på 60-talet. De här husen var ju helt omoderna. Det var egentligen en skiss, men jag upptäckte att jag hade
liv i ansiktet så stannade jag. Det är ju så viktigt, och det gäller ju allt konstskapande, att det handlar lika mycket om att se när någonting händer och kunna avgöra att nu är det färdigt. Ofta då så stannar jag upp, och sen det första jag gör dagen efter det är att bilden ska tala till mig direkt. Och gör den inte det, då gör man en efterkonstruktion, och det är aldrig riktigt bra, utan då är det bara att ta nya tag och prova igen. Det där är en trappuppgång i en tunnelbanestation i Stockholm. Jag åkte ju mycket till farmor i gamla Enskede bara för att komma undan i helgerna. Så att det är väl på ett sätt ett självporträtt. Tunnelbanan. Och egentligen är det inte så viktigt vad som är i bilden, utan det är ju ljuset det handlar om. Och det här är ju början på tidernas väg upp mot Hälsingland, där den här lilla kärnan finns. Det var ju vissa saker under barndomen som fastnade för att det var positivt, och det var när man fick vara i fred upp i Hälsingland. Och sen när jag var 20 år och fick vara i fred på ateljén på Skeppsholmen. Det var också väldigt, väldigt viktigt för mig. Sen har ju det här landskapet här runt Heby, Örsundaån, Gillberga. De platserna har ju också blivit viktiga för mig, för att jag har ju haft ett väldigt lyckligt liv. Så jag kom till Heby med Sonja. Jag brukar ofta säga att jag hade en jäkla tur i livet som träffade henne. Att det då allting går svängde. 1952 så hade min far ett speljobb på sommaren i Grebbestad. Och då fick vi åka ut till de där små öarna ibland. Och jag glömmer aldrig de där små båtarna som vi åkte med. Jag tyckte de var som små skulpturer. Väldigt vackra. Jag talade om modellstudiet. Sonja, hon ville ju inte kalla sig konstnär, utan hon sa att hon var skulptör. Och den här utmärkta modellstudien, den gjorde hon redan som mycket ung på Konstfack. Och man ser ju att hon har ju en genuin formkänsla som går igen, vare sig det är hundar eller sån här, en abstrakt skulptur hon kallar för flykt. Hon hade en period på mejantiden när hon jobbade abstrakt. Hon gick om på Balettakademin, hon var väldigt intresserad av ballett. Nu tar jag en hals och ser du från sidan. Då ser man så tydligt den här dansaren som rör sig. Men sen när det var dags att lämna in skulpturer till avgångsutställningen, då hade hon bara att tveka på de här abstrakta skulpturerna. Så då gjorde hon ju ett figurativt porträtt på mopsen som hon hade i sin ateljé. Och det är den som vi har här ute i trädgården. Och ett exemplar av den skulpturen, den köptes in av Pontus Hultén till Moderna museet. Där vi idag så finns den utanför ambassaden i Haag. Och sen så jobbade ju Sonja figurativt resten av sitt yrkesliv. Och hon fick väldigt mycket uppskattning för sina skulpturer. 1965, multikonst. Hon fick göra då, det var 100 stycken som visades samtidigt på olika ställen i Sverige. Och ett exemplar köptes in av Norrköpings museum. Så som jag sa så har jag ett förflutet i skärgården på Åland, Föglö, där släktgården fanns. Men farfars farfar, han var bosatt i Vaxholm.
och där var han anställd i handelsflottan. Men hans son, farfars far, avled väldigt tidigt och det betydde att farfar, han för sin egen försörjning så tog han saxaren in till Stockholm och där blev han så småningom ensamåkare. Han hade en droska som han körde i ur och skur. Och tyvärr så fick han ju tuberkulos så att han blev aldrig mer än 60 år. Jag har några tidiga minnen av honom som en väldigt fin, vänlig man. Som jag sa så, barndomen hos farmor tog tunnelbanan, Gullmarsplan och steg av i Sandsborg i gamla Enskede. Och där, helgerna hos henne, det var min lättnad för att slippa det som hade hänt tidigare i veckan. Och här är ett par bilder på målningar som jag har gjort alldeles nyligen. Och jag tycker om att försöka fånga det här atmosfäriska runt om de här skeppen. Här är min fars första bil, en A-Ford som han hade kvar långt in på 50-talet. Och ungarna i kvarteret, de brukar reta mig för att vi hade en sån ålderdomlig bil. Men den var väldigt bra, den där gamla Forden. Och bredvid är den här rälsbussen, den lite mystiska rälsbussen som gick emellan Enköping och Heby och sen vidare upp mot Gävle. Och Per-Gunnar Evander gjorde en väldigt fin film som gick på tv på 70-talet som hette Resan från Främlingshem. Som jag kan rekommendera om någon kan hitta den.